Hej hej allihop och välkomna till min kanal. Mitt namn är Jumbo Mil och välkommen tillbaka till lite ork här på min lilla YouTube-kanal. Det är faktiskt så kom en uppdatering till ork sen vi spelade sist har det gjort. Och både nya dinosaurier och även lite nya saker har faktiskt dykt upp sen vi spelade sist har det gjort. Och nya saker faktiskt som inte är tech-t-saker också. Det vill säga att vi som inte har täckt till saker kan även göra lite nya saker. Vi har bland annat fått, om vi bara kollar på några saker, så har vi bland annat fått en båt tror vi har fått. Kan vi söka på bara, om vi bara söker på båt. Där så har vi en motorbåt nu som man kan köra på gasolin faktiskt kan man göra. Som man inte bara har den gamla räften. Och det här, om jag har förstått rätt så kommer den här motorbåten vara mycket, mycket snabbare också. Men den kommer inte göra det här avsnittet. Den är rätt dyr faktiskt också skulle jag vilja påstå. 1200 metall. 60 black pearl. 150 obsidian. 400 polymer. Ah, jag tycker den är rätt dyr i alla fall. Sen har vi även fått en... Sen tror jag att vi har fått även en toalett faktiskt. Det har inte minst helt fel. Kan vi kolla lite? Vad heter den för någonting? Jag tror den hette toilet faktiskt, men det kanske den inte gör. Kan vi kolla där lite fort bara om vi gör så här. Så. Och sen så. Och. Den heter toilet. Varför får jag inte upp den för? Där har vi den. Där har vi en toalett också som vi kan göra faktiskt. Så vi kan göra smitt in. som också är nu. Sen finns det ett par nya saker till faktiskt som är nytt. Och inte minst helt fel i alla fall. Men i alla fall, det som intresserar mig när det är nya uppdateringar, det är just dinosaurier. Måste jag säga, det är det som jag tycker är väldigt, väldigt roligt i det här spelet i alla fall. Sen har de faktiskt gjort de menyerna lite mer faktiskt, har jag sett. Vi ska se, kan vi hoppa upp på en Argentavis? Jag tror faktiskt att vi gör så att vi tar och skuttar iväg till vinterbiomen. Det tror vi gör. För ett par av de nya dinosaurierna som har kommit befinner sig i vinterbiomen nämligen. Jo, bland annat. Om vi tar och flyger här nu exempelvis på vår fågel så har de ändrat lite mätare nu också. Så tittar vi upp i högra hörnet. Där vi har alla våra mätare på våra djur. Så har de kastat om dem lite där uppe nu. Vi har bland annat liv längst upp där nu. Det har vi inte haft innan. Det vet jag att vi inte har haft innan. Och sen när vi kommer komma in i vinterbiomen här också. När vi kommer frysa lite. Så kommer ni också se att det är lite andra mätare som har kastats om också. Kommer ni se. Ska se här. Jag tror att vi börjar nog komma in i vinterbiomen. Så vi börjar frysa lite här nu. Nej, inte frysa. Jag var bara säker på att vi skulle frysa redan här faktiskt. Men i alla fall, där kommer det fram. Alla ikoner som har varit i vänstra hörnet innan. Kommer vara i högra hörnet nu. Så vi har en iskub nere i högra hörnet nu bland annat har vi. På vår lilla gubbe. Så det är lite saker som de har kastat om som sagt. Men som sagt, vinterbiomen skulle vi till. För jag tänkte vi skulle se om vi inte kunde hitta någon ny dinosaurie. Och jag ser faktiskt en här nu direkt, ja. Så den kan vi inte tämja upp där. Megatherium. Jag tror inte vi kan tämja upp den i alla fall. För jag tror man måste ha honung för att tämja upp den. Och vi har ju haft honung. Betoning på haft. Vi har inte honung längre. För när jag loggade in nu så märkte jag faktiskt att det var en bikupa hade gått sönder hade han gjort. Har inte haft tillräckligt mycket rare flower har jag inte haft. Sen är till vänster nu så ser vi allting vi plockar upp också i vårt inventory och plockar av från vårt inventory. Sen här nere till höger. Så den här. Den kommer vi inte kunna tämja upp den här videon i och med att vi inte har honung. Kommer vi inte kunna göra. Men här nere har vi något helt annat som är intressant också. Där. Gyttan. Vad står det? Gytraunus. Någonting. det är någonting som jag kan vara intresserad av att se. För vi kan försöka tämja upp i den här videon. Tydligen så ska man kunna använda den dinosaurien. På lite olika sätt. Ska man göra. Ni ser bland annat att, den är, att vi har en kana här framför oss. Som är gul.
Jag tror att när den är gul så där, så tror jag faktiskt att den har någon slags buff att den gör mer skada, den här kanon. Så vi försöker få bort den här kanon, för jag tror att den här kanon är kompis med den här saken, så att vi vill tämja här. Inte slå på den kanske. Det verkar inte som att det gjorde jättemycket skada faktiskt. Var vi kanon? Där har vi kanon. Okej, nu fick kanon en buff då, så nu kommer kanon göra mer skada, kommer den göra. När den gjorde det där brålet, den andra dinosaurien. Och tittar ni även där nere nu på en varg, så är det som en lila ring runt den. Det ska tydligen vara att dinosaurien blir rädd. Ska det bli. Jag tror det är en annat slags brål som dinosaurien gör. Vi får ta reda på det helt enkelt. Vi får ta tämja upp den får vi göra. Ska bara se, kan vi få ut dig lite här? Så att vi inte har dig i skogen kanske. Titta, han får kolla jättemycket. Jag tror att det är väldigt, väldigt mörkt. Okej. Okay. Åh, han kan skriva vårat fågel också. Det går även tämja. Okej, okay, jag kan inte styra vår fågel nu. Uppe i höger hörnet så ser ni en buff. Vad står den? Reduce damage and lack of control står det. Det vill säga att vi kan inte... Vi gör mindre damage med vår fågel och vi har mindre kontroll över den. Ja, vi hade ingen kontroll alls ska jag upplysa er om. Okej, okay, men det kan vara bra att veta. Men det är den där rackaren här nere som sagt. Som jag vill tämja upp. Där har vi en gris också. Grisar tycker jag inte om. Jag har ganska mycket otalt med grisar i det här spelet nu just nu. Tillfället känns det som. Där har vi en till gris. Kunde vi lyfta upp dig med? Kunde vi göra det? Kan vi få dö på den här grisen i alla fall? Nu ska vi se om vi inte kan börja skjuta på den där saken. Grisarna har ju väldigt, väldigt mycket liv också. Vilket inte hjälper oss. Men det här var ju bara level 4. Den blev mate boostad på slutet där. Okej. Okay. Hoppas att den inte kommer störa oss sådär jättemycket. Men här har vi någonting som kommer störa oss. En tiger däremot. Den ska vi nog försöka se till och få bort. Tror jag. Tiger, kom hit! Tiger! Var är du? Där, kom hit! Kom hit, tiger! Så ja. Tigern borta. Ska vi se om vi kan försöka söva ner den här stora... Fåglen nästan. Det ser ut som det. Okej, det tog. Jag trodde inte det tog det där faktiskt, men det gjorde det visst. Det verkar inte som att. Jag tror inte du gör så det jättemycket skada på oss faktiskt. Jag tror nästan att nej, du gör inte mycket skada på oss. Kylan gör mer skada på oss än vad du gör. Okej, det kommer en kano. Kano är inte bra däremot. För de är ju den där, som sagt, kompis med. Okej, du var inte satt på passiv fågel. Jag var tämligen säker på att du var satt på passiv. Okej, jag tror att det är dags för oss att försöka och ta oss härifrån. Sådär, innan kanon fick en buff där. Men som sagt, jag tror vi gör så att jag återkommer sen när jag hittat någon som kanske är lite mer läglig och tämja. Den där verkar inte vara så där jättelägligt. Han verkar vara lite svårstretad. Du gör verkligen inte mycket skada. Du gör 5 i skada på mig. Varför gör du bara 5 i skada på mig för? Skulle jag gärna vilja reda på. Jag tror inte du är jättesvår att tämja upp faktiskt. Det känns inte som det. Du når mig inte ens. Kom igen då. Blir du yr snart? Jag bara blir faktiskt. Okej, du flyr. Eller? Server, ladd om. Kan du komma tillbaka hit? Snälla. Jag kan inte springa ifatt dig. Du var mycket snabbare än vad jag trodde faktiskt. Inte uppe i skogen. Jag ser inte vad som är där uppe. Det kan inte gärna vara en giga där uppe. Jag vet inte. Okej, det verkar som du har fastnat där nu i alla fall. Jag vet inte hur det är med min fågel nu heller. Ingen aning har jag inte.
Det här är faktiskt samma som jag började skjuta på förut också. Bara att jag har hemma emellanåt och där är du nere. Och hämtat, fixat lite mat bland annat. Men, vi ska se här. Hur går din tog på? Det sjunker inte fort faktiskt. Jag tror vi gör så att jag har med lite kokt lampchopper med. Vi tar och slänger i det i den där. Sen tror jag vi kommer låta den tämjas upp. Det kommer vi göra. Jag tror inte det är någonting som kommer attackera den där faktiskt. Men som sagt, den liknar lite T-Rex faktiskt. Åtminstone i sättet. De är inte sådär jättesmarta. Verkar det som. Men i alla fall, jag kommer vakta den där på lite håll kommer jag göra. Och sen så kommer jag återkomma sen igen. Om vi väl... Okej. Okay. Oh! Vänta här nu! Just det! Just det! Det också, ja! Vargar har ju fått sån här packeffekt nu. Precis som... Allosaurus, ja. Det hade jag glömt. Och frågan är om jag någonsin kommer hitta min fågel igen. Fallet kan vara så att jag aldrig kommer hitta min fågel igen. Okej, okay, vad är det efter? Kom in då. Kom hit. Kom hit då, alla vargar. Kom hit. Kom hit. Så ja. Men. Var tog min fågel vägen? Skräp! Vi har snart fått en ny familjemedlem! Det är en tugga kvar här, så ska vi se vad den här Jytteraunusen har oss att erbjuda faktiskt. Ska se här, hur lång tid det är kvar. Det bör gå rätt så... Snart här kommer den äta en gång till. Jo, och jag fattar inte rätt vad den här Jytteraunusen uttal, frågetecken. Kan göra så kan den göra så att den kan boosta upp våra dinosaurier. Kan den göra med sitt skrik kan den göra. Och sen så kan den även skrämma dinosaurier som försöker attackera oss. Där! Oh! Okej. Okay. Your first dino. Mm, just det. Mm, jo, det första dinosaurien. jo, så vi har en hårig T-rex. Kan vi kalla det för det? har vi tämt upp. Kan du komma hit? Ser ut som en jättestor finosaurus nästan. På sätt och vis. Och vi ska testa den här tänkte jag. Är det så att jag faktiskt varit hemma och varit duktig och gjort en sadel till när sån här har gjort. Och... man låste upp den i level 80 tror jag. Vi kan kolla där lite. Lite fort här bara. Jag för mig att det var i level 80. Jo, där. Level 80 låser vi upp den sadeln. Och den kostar 425 hide, 350 fiber, 135 metall och 125 silikapör. Men i alla fall, vi ska se vad vi kan. Just det, du kommer följa efter. Ja, strunt samma. Bra. Terranodon följer efter. Jag hittade vår Agentavis också förresten. Gjorde jag, så den blev inte bortglömd leden inte. Men den var rätt snabb den här faktiskt. Måste säga så här, nu går vi vanligt takt. Och nu springer vi. Men vi ska se här, om vi gör ett vänster klick. Vad är det? Du försöker bara bita då ser det ut som. Högerklick har vi ett vrål. Och då blir mammuten rädd för oss. Ni ser den här lila. Eller blir han rädd? Det ser inte ut som att han är rädd för oss. Det ser mer ut som att han... Kan vi göra någon skada med den här förresten? Det ser inte ut som att vi kan göra någon skada. Nu! Där blev han rädd! Eller? Måste man vråla jättemånga gånger för att han ska bli rädd och springa ifrån? Det verkar nästan sådär. Men, kolla här igen. Kan vi? Jo, 95 skada gör vi. Så vi gör rätt bra med skada faktiskt med den här. Gör vi måste jag säga. Men däremot har vi ingen stamina har vi inte. Jag antar att de här vrålen faktiskt.
kanske kostar rätt mycket stamina. Vi tar vissla neutral så att skräp kan hjälpa till i alla fall lite. Sådär. Fick vi dö på i alla fall. Vi har fått även en level. Vi ska kolla statsen på den här också, tänkte jag vi skulle göra. Två levelar har vi visst. Jag tror vi gör så att vi tar och sätter båda de två på stamina, tror jag. För det verkar ju som att de här vrålen gör så att det går åt väldigt, väldigt mycket stamina. Ja, jätteduktig. Stanna och gör dina behov. Vi kan inte hoppa i alla fall. Har vi någon attack på C? Okej, på C har vi också ett vrål. Verkar det som. Till skillnad mot det första vrålet vi gjorde. Men jag tror vi gör så att vi tar och springer hem i vår bas och kollar lite. Högerklick i alla fall. Definitivt att vi skrämmer dinosaurier som försöker attackera oss. Och att de även gör mindre damage på oss. Göra. Men sen som sagt så har vi en sak på C här nu. Så jag tänkte vi skulle kolla när vi väl kom hem om det boostar upp våra dinosaurier så att de gör mer skada. Vi behöver få lite stamina. Nu kan vi kan röra på oss. Men jag antar att vi kan inte springa ner i träd, känns det som. Det känns som att vi studsar på träden nästan. När vi springer. Va? Vad var det? Kan vi skrämma den där, tror ni? Han blir jätterädd! Han blåste till mig iväg, gjorde han. Vi tar och pass, eller vissla skräp på passiv, gör vi. Men skräp, snälla. Jag vet att du satt på medium, men... Okej. Okay. Vi gör sådär då. I och med att vi nästan är hemma kan ni följa med upp till porten här. Så ska vi se om... Ja, bra. Han kommer där. Eller hon kommer också. Det var en hona faktiskt, var det. Hon kommer också. Så ska vi se... Vad om C gör så att han tror som sagt att den boostar upp våra dinosaurier. Prästen, kan vi sitta sådana fiskmåsar? Sådär ja. Men om vi ställer oss exempelvis våra T-rexar här nu. Om det är så som han tror. Okej, okay, Astro, var du också satt på fallo? Vad tror du inte hade flugit iväg längre? Men, om vi trycker på C här nu. Oj! Då boostar vi upp våra T-rex här exempelvis. Och då får de någon uppe i högra hörnet där som heter 25 mer damage output. Vad stod det? And increased. Någonting mer stod det. Det stod någonting mer. And increased resistance. Okej. Vi tar det som en liten mätare också över vår T-rex här. Om vi skriker två, om vi gör två sådana här vrål på raden. Kommer den mätaren ökas då? Gör vi ett vrål, en gul, som en gul ring runt om. Så gör vi ett till vrål. Då utökar den här mätaren. Så då måste vi ha mer tid nu då. Det verkar som det i alla fall. Så, som sagt. Den här dinosaurien som vi tämde här nu. Som sagt, den är ju egentligen för att få upp som sagt, att våra dinosaurier gör mer skada. Såhär, om man skulle attackera någonting. På en PvP-server kan jag tänka mig att en sån här kan vara jättebra som försvar. Bland annat. Men, om vi säger så här. Om vi har den här då. Som både kan göra dinosaurier som man möter gör så att de gör så att de får mindre gör mindre skada plus att de kanske till och med flyr. Och sen kan man vråla då med det här också så att den ger sina egna dinosaurier mer skada. Sen också man exempelvis kombinerar med en sån här gris som kan hila också. Det känns som att man bör kunna få upp rätt så bra försvar om man ska säga. Man har en dinosaurie som healar och sen en som antingen boostar upp en sina dinosaurie eller en som boostar ner kan man säga.
de som anfaller, de anfallande dinosaurierna. Rättare sagt. Men jag tror faktiskt att vi är färdiga här faktiskt. Jag tror inte vi kommer göra mer. Inte på den här servern i alla fall. För jag har en liten sak till faktiskt som jag skulle vilja testa i den här videon. Och det här som jag skulle vilja testa kräver faktiskt att jag hoppar in i en liten single player värld. För det är en sak som jag gärna skulle vilja testa faktiskt som går att göra i en single player värld nu. Som har gått att göra för längre tillbaka, jättelångt tillbaka sikt i en sak. Och det ska tydligen vara, sen tog de bort det gjorde de. Sen ska det tydligen vara inlagt i den här patchen igen, skadan. Frågan är om det fortfarande är lika buggigt. Jag tror alltså att jag kommer hoppa till en singleplayer server så kommer vi mötas upp där helt enkelt. Då är vi tillbaka också och jag har hittat in till en singleplayer-värld har jag gjort. Och vad vi har här under oss, det där, ignorera det. Hur som helst i alla fall, jag har hoppat in i en singleplayer-värld igen. Och det jag skulle gärna vilja testa också som står i den här patchnoten är ju faktiskt det. Så i början på videon så har vi motorbåtar nu. Har vi i ARK, det går att göra en motorbåt. Men för länge sedan så var det faktiskt så att det fanns en bil även inlagt i ARK som man kunde fuska sig till. Inte som man kunde göra men som man kunde fuska sig till och ha. Och det vet jag man kunde göra i single player innan. Och men sen togs den bort gjorde den för den var för buggy tror jag. Men i den senaste patchnoten här nu så står det faktiskt att den är inlagd igen. En bug är det, eller en beach bug rättare sagt är det. Så jag tänkte vi skulle testa och se om det går att få fram den här beach buggen igen. Eller den här bilen i ARK. Det där får hoppa in i en single player värld är det. Så tar vi upp tab. Och sen så har jag lyckats kolla på att jag tror att det är sådär man skriver. Cheat, give item, blueprint, game, primal earth, vehicle, VH, buggy, blueprint. Jag tror det är som man skriver sen 1-1 falls. Så vi trycker på enter här nu. Kommer jag ihåg så ska jag försöka kan skriva det här i videobeskrivningen ska jag försöka göra. Och sen enter. Done bug vehicle test. This item request 30 fps server to function properly. Okej. Okay. Men vi har i alla fall fått någonting här. Som är en done buggy. Så. Om vi trycker på 9 här nu. Vad händer då? Vi har en ATV! Vi har en bil har vi. Vi ska se här. Går det? Drive. Okej. Okay, det låter som den låter väldigt mycket. Kan vi göra sådär? Va? Vänta. Okej, okay, det verkar inte som att vi kan göra någonting åt ljudet verkar det inte som. Men, i alla fall, det finns även en bil. Åh, vad slö den här var. Den var mycket slöare än vad jag hade för mig att den var. Den här bilen. Och man svänger med musen också. Vilket känns lite udda faktiskt. Men, jag tror inte det går att göra något speciellt med den här bilen. Förutom att det tar sig fram... precis överallt tar den här bilen fram sig. Och jag tror inte den går att ha sönder på något sätt heller. Okej, okay, vi attackerar utan sköldpadda. Verkar det så. Kan vi? Ja, det tar skada faktiskt utav sköldpaddan. Ja, vi får se. Kan vi springa över på andra sidan djunglen så ska vi se om vi kan spåna in en... eller varför ska vi springa över på andra sidan för? Vi kan prova här igen. Kan vi göra. Så. Ah, där. Den bygger vi kontest. Added. Där. 9. Så. Va? Det flög iväg. Såg ni det? Vi gör det igen då. Det här är nog fortfarande lite buggat antar jag.
Vi springer upp på det här bugget här. Så ska vi se om vi kan placera ut den. Där uppe då? Här uppe. Ska vi är det inte det här bugget? Jo, här är det. Det här bugget var det här bugget tänkte vi skulle sätta ut på. Och vi tar 9 här. Där har vi den igen. Och det som sagt, den verkar vara väldigt, väldigt hög ljud den här bilen. Och vi har tuta också ju. Det är nästan så GTA det här känns det som. men i alla fall. Vad händer nu? Jag trodde vi kunde åka över allting. Det kan vi tydligen inte göra. Den är väldigt, väldigt svårstyrd den här bilen. Kan jag tillägga. Också. Men jag tror vi gör så att vi rundar av den här lilla videon med det här faktiskt vad vi gör. Kan vi bara komma ner här? Så där ja. Vi rundar av den här lilla videon med det här gör vi. Och så är det som vanligt att gilla, kommentera och prenumerera om ni vill se mer utav mig, Jumbomail. Och så vill jag passa på och tacka alla som tittar på denna lilla video. Och så hoppas jag att vi syns igen i en annan video. En annan gång. Hej då! Kan vi fortsätta köra den här? Jag vill fortsätta köra den här ATV. Kan vi köra in den i vår bas förresten? Kan du? Okej, vi sitter fast. Vi sitter fast. Vi flyter i alla fall gör vi. Grejer har vi fått också. Det verkar ju också som att det går att spåna in precis hur många som helst, verkar det som. Vi tar och springer över bron här, gör vi. Och så trycker vi på... Nej, så. Sen så, ja. Kan vi öppna portar också så här? Titta! Det funkar ju! Och här inne var länge sedan jag var. Det verkar som att allting är kvar här i alla fall.